Ja, vi ska titta på nyheterna i Revit 2013 och vi ska titta lite på förbättringarna i Parts och Assemblies då. Här kan man alltså nu med klippa upp i ett väggblock till exempel då, med att dela in i Parts först och främst då. Vi väljer Parts där, Create Parts, och när vi har gjort det så ska vi då också återigen välja här att vyn ska visa Show Parts. Markera en utav väggarna eller allihopa. Och sen då ska vi visa hur vi nu kan klippa upp de här längs våra gridlinjer då. Och även nivåer, levels kan användas för detta. Och där väljer vi Intersecting References och väljer in helt enkelt de levels, de nivåer som vi vill ha som linjer då, och även grid lines. Klickar på OK. Och då sker alltså en blockindelning kan vi säga med hjälp av de här grid lines som vi har bestämt oss för då. Och vi kan bestämma ett divider gap då, ett glapp emellan varje block också. Men då blir det liksom en rakt avkapad linje. Tittar vi i 3D-vyn och ser ingenting, och det är naturligtvis på grund av att vi har Show Original. Väljer vi då Show Parts så ser vi även detta. Nu ska vi visa hur vi kan göra, skapa en profilfamilj helt enkelt som vi som gör att vi kan styra klippets klippgränsens utseende då. Och i det här exemplet så väljer jag helt enkelt bara en profile family och skapar ett klipp som kommer att ge en avfasad kant då. Då är det bara att rita en mycket enkel figur med en linje. Man kan göra mycket mer, mycket komplicerade också strukturer är klart då. Och få avancerade former på själva klippgränsen då. Men för enkelhetens skull så begränsar vi till detta. Sparar vi den här som ett profilnamn och så laddar vi in den i vårt projekt. Nästa steg är då att gå in och redigera med Edit Division. Och här kan vi då markera nu. Och så tar vi då och väljer återigen här blocket. Och vi ska välja Edit Division. Och i Properties som då kommer fram här kan vi alltså välja in våran profil som vi har gjort i ordning. Och nu väljer vi 0 som standard gap under divider gap. Och så istället sätter vi en profile offset. Vi väljer mirrored som gör att vi får en spegling runt klipplinjen då. Och vi kan också styra vilken riktning som den här, vilken sida som den här fasningen har då.